Hej på er, alla glada ute. Det är jag, Ulf Örjan, och jag är här för att berätta fortsättningen om Leifnar och Svender. Detta är då del 8 av säsong 2. Och i förra avsnittet så var det ju lite strul med både yxor och vattenletande, och det gick inte så jävla bra. Så vi får väl se hur det blir i detta avsnittet. Kommer de att lyckas hitta någon vän? Kommer de lyckas få någon mad? Ja, det återstår att se. Så här kommer det. Ah, fan. Varför kollar jag ens där? Fan, vi har ingen mad, inget vän. Så vad fan ska vi göra? Ah, jag blir tokig på detta, alltså. Du, alltså du, Leifnar, du, tror du inte vi kunde handla i en affär? Handla? I en människoaffär? Vad tror du själv, Svender? Alltså, vi är orker. Vi är bäst i hålla oss ifrån de där jävla fobikarna. Och dessutom så har de ett jävla mög som heter pengar. Den här skulle fixa det jävla kamouflagemötet. På bäcktema, jag fick ju fly för livet, för fan. Så jag satte vakter och skit efter mig, för inte fan hade jag några jävla pengar. Så nej, Svender, det går inte att handla i en affär. Okej, ja, jag vet inte. Fan, då får jag väl svälta ihjäl, och det är ju roligt. Ja, jag har grunnat på det, Svender. Det är fan inte kul, men alltså vi måste nu ut och jaga igen. Oh, jag hatar dig. Fan. Nej, men du har rätt. Jag är ju sånt jävla slit med dig. Vad ska vi göra då? Hur ska vi göra? Har vi några pilbågar eller? Ja, det är ju klart som fan. Pilbågen är ju fan inte här. Vi frejas patte. Vi glömde för fan pilbågen i det där jävla vindskyddet. Så jag blir tokig i huvudet. Fan! Varför är Oden emot oss? Jag fattar inte det. Fan också. Ja, det är ju klart som en pungspark. Förbannat också. Ingenting har funkat på evigheter. Ja, då får vi väl göra på det jobbiga sättet och kuta efter möget. Skit! Vad fan vill du? Ingenting funkar, alltså. Jag håller på det här. Så jag blir så förbannad, fan också. Ja, det är eller att sitta och fjällor. Jag vet inte. Det låter sig på något jävla sätt. Nu så måste vi börja tänka. Och det är ju jävligt jobbigt, så att jag går in och tänker här nu, så jag är skit alltså. Jag gör väl det, så går jag ut i skogen så länge och kollar runt efter grejer. Skit alltså. Ja, de har det då inte lätt, de där två orkorna. Men ska de komma på någon idé som de kan använda? Och försöka få tag i lite mat och lite vann kanske. Ja, det återstår att se. Kommer de göra det? Det får vi se i nästa avsnitt. Så glöm inte gilla, kommentera och prenumerera. Ha det nu bra. Hej på er.